Retail is about to enter the most turbulent time in history. We will likely see more changes in the next 10 years than we have seen in the past decade. I'm happy to present to you EY's Future of Nordic Retail 2018 report. In our report, we focus on how data and digitalization are shaping the future of the industry. Jag tror att de tre viktigaste sakerna som kommer hända inom retail inom de kommande 10 åren kopplat till data kommer vara algoritmer, en av de viktigaste sakerna. Den som har, utvecklar och köper in de bästa algoritmerna kommer vara de som presterar bäst. En annan sak som jag tror kommer påverka mycket är handel med data, att det kommer bli viktigare de kommande 10 åren. Vikten av data kommer vara ännu större, vilket gör att det främjar köp och sälj av data på ett sätt som vi inte har sett tidigare. Och såklart en förändring av offline och online kanaler och allt däremellan kommer troligtvis ske på grund av data. Man kommer se köpmönster på ett annat sätt. I think that in retail going forward with access to more data, I think we will be able to develop new revenue stream and perhaps completely new business model built on this access to data, developing new ecosystems around the customer and fulfilling more needs and servicing the customer better based on all this data. Det är då i den här engagerade shoppinglösningen så kommer det kunden möter behöva ändras och utvecklas för att stimulera den här nyfikenheten och det sociala engagemanget på ett helt annat sätt idag. Och det gäller både den fysiska butiken och online. Tänker vi på dagens online där man då framförallt kanske handlar för det breda utbudet och sparar tid, så är ju lösningen, den tekniska lösningen, ganska elementär med scrolllistor och annat. Att dagens unga skulle acceptera att sitta och scrolla ner på saker och ting, den tror jag inte finns. Så jag tror att det blir mer avancerad segmentering men också ett mer avancerat grafiskt gränssnitt gentemot kunden, så det blir en upplevelse på samma sätt som man idag ser inom spelindustrin till exempel. Digital is something that cuts across the whole organization and all functions. For instance, there's a lot of focus on robotics at the moment within HR, finance and R&D. But we also see a lot of initiatives with regards to IoT across the supply chain and also entering each and every person's home. I hope you'll enjoy EY's Future of Nordic Retail 2018 report, and you'll find it useful when you're considering the next steps for you and how you'll handle it in the new data-driven environment.